Du tittar på Odla tobak i Sverige. Hjärtligt välkommen. Tobaken har nu legat på lagring i sina plastlådor i 4 månader lite drygt. Ni som såg förra avsnittet vet att hygrometrarna har börjat visa lite olika värden. Och jag vet inte om det är för att hygrometrarna behöver kalibreras eller om humidorpärlorna har börjat torka ut. Så idag tänkte jag visa hur jag kalibrerar hygrometrar och återfuktar humidorpärlor. Det optimala förhållandet när man lagrar tobak är en temperatur på minst 20 grader, gärna varmare, och en luftfuktighet på mellan 65 och 75%. Och dessa förhållanden försöker jag skapa med hjälp av hygrometer och humidorpärlor. Mer om det och hur jag tillverkar humidorstrumpor kan ni se i avsnitt 21 och 23. Vi börjar med att kalibrera hygrometrarna. Jag har lite olika modeller. 2 digitala som jag köpte för nästan inga pengar alls på Amazon. En stor analog hygrometer som jag köpte i en musikaffär. Den är egentligen till för att kontrollera luftfuktigheten för instrument som fioler och så vidare. Den var också ganska billig. 3 analoga hygrometrar i mässing som kostade lite mer. Det är väl de i mässing som jag tror mest på egentligen. Vi kommer utföra ett salttest för att kontrollera hur de ligger till. Och till det behöver vi salt, lite kranvatten och ett par snapsglas. Fyll snapsglasen till hälften med salt. Droppa sedan i några droppar vatten i saltet. Allt sammans ska sedan placeras i en plastlåda med lock. Luftfuktigheten i lådan kommer nu stiga till 75% och vi kommer då se vilka mätare som visar rätt respektive fel. Och kan då kalibrera dem så att de visar mer rätt. Nu ska vi låta lådan stå i 24 timmar. Och nu är det dags för humidorpärlorna. Jag tar fram en lagom stor plastlåda. Sen ska vi spraya med destillerat vatten. Jag börjar med att spraya botten på lådan. Sen lägger jag i några strumpor med pärlor. Sprayar igen. I med fler strumpor. Spraya igen. Spraya igen och så vidare. Jag vet inte hur mycket vatten pärlorna behöver så jag går lite på magkänsla. I det här fallet har jag i cirka 2 deciliter vatten som jag sprayar på. Och så på med lock. Nu ska den här lådan också stå i 24 timmar och vi kommer se imorgon hur pass törstiga pärlorna har varit. Om de har absorberat någon fukt eller inte. Medan vi väntar på pärlor och mätare så passar jag även på att försiktigt återfukta tobaken. Här har jag placerat alla lådor utan lock i husets minsta rum tillsammans med en luftfuktare som är inställd på 70% luftfuktighet.
Och något som gjorde mig väldigt glad var när jag tog av locken på lådorna så märker man att tobaken faktiskt börjar dofta tobak. Så lagringen har bevisligen gett resultat efter 4 månader. Och extra tydligt blir det när man jämför med lådorna som jag packade med tjuvskott för 3 veckor sedan, som bara osar av den örtliknande doften som olagrad tobak har. Kul som tusan att redan nu märka en så stor skillnad. Nu tänkte jag låta lådorna stå här inne utan lock tillsammans med luftfuktaren i 24 timmar i 70% luftfuktighet. Och ett litet tips till er som inte vill eller kan få tag på humidorpärlor av olika anledningar, så fungerar det nog att köra på den här metoden. Om man låter tobaken stå i ett rum med 70% luftfuktighet i ett dygn för att sedan stänga till lådorna med lock, så fungerar nog också det väldigt bra. Sen upprepar man denna metod om luftfuktigheten skulle sjunka i lådorna efter ett tag. Jag har inte testat det själv, men det borde fungera. Det var det. Vi ses om 24 timmar. Nu ska vi se. Så här 24 timmar senare så visar de digitala mätarna 70%. Jag är inte så jätteförvånad över att de visar fel med tanke på vad jag betalar för dem. De visar åtminstone samma värde. De digitala mätarna går tyvärr inte att kalibrera, så det vi gör med dessa är att vi plussar på 5 procentenheter, så borde det bli ungefär rätt när vi läser av dem. Den stora analoga mätaren visar helt åt helvete fel som ni ser. Endast 50%. Jag ska se om den ens går att kalibrera. Men de i mässing visar ett väldigt korrekt värde. Det är endast den översta som jag får höja 5 procentenheter. Man justerar helt enkelt visaren med en liten skruvmejsel. Den stora mätaren är fan helt jävla hopplös att kalibrera. Rena skräpet, så den skiter vi i tror jag. Och nu tar vi en titt på humidorpärlorna. Och som vi kan se så har de absorberat allt vatten i lådan. När man tar i dem så uppfattas de som helt torra, vilket är bra. Nu vet vi att pärlorna har fyllts på med fukt som de kan släppa ifrån sig om luftfuktigheten i lådorna skulle sjunka under 70%. Och förresten, du kan, om du vill, stötta mitt arbete genom att bli medlem på min Patreon. Då blir jag jätteglad. Länk till den hittar du i beskrivningen till det här avsnittet. Och om du vill odla samma sort som jag gjorde förra säsongen så kan du även köpa frön från min odling som jag skördade förra säsongen via Big Cartel. Länk till det hittar du också i beskrivningen. Stort tack på förhand. Det var allt jag hade för idag. Vad nästa avsnitt ska handla om, det vet jag inte just nu. Men jag hoppas att vi ses då också. För det är ju så förbannat trevligt att ses. Så tills dess får ni ta hand om varandra där ute och ha det så himla bra. Tills vi ses i nästa avsnitt.